två saker. Som vanligt i media så ska vi diskutera surdegsbakande män på Södermalm som inte kan ligga med sina brudar. Ja, trist för er. Men vi... Jag har ju köpt sex. Buongiorno, Paolo Roberto här. Idag ska vi göra panerad fisk. Och den här kommer bli som jag. Det är lite torsk som jag. Helt perfekt. Bygg. Titta vilken hand jag har med kvinnor. Jag är också singelfarsa. Är du singel också? Ja. Men sluta ja, men håll på med dina raggningsgrejer. Jag har försökt att varje morgon sluta. Och berätta att jag är singel. Det händer inget. Pojkvän. Va? Ja, vadå då? Nej, du, inte längre. Hoppa upp. Okay. Så. Vad ska jag göra då? Sit-ups. Jaha, jasså. Ja, det här känns ju... Vad är det jobbet för dig, Paolo? Nej, det är trevligt för mig.